Din dumme jävel. Måste du springa på med din dumme fan. Jag ska stryka eller? Nu ska du spö. Du ska inte få döda mig, men du ska slå dig. Jag ska sparka på dig. Jag ska trycka in ansiktet på dig. Men måste du skjuta och stöta på mig? Jag dör ju bara. Kan du sluta? Hatar dig. Jag ska sätta mig på det. Jag ska trycka ut ditt ansikte. Men vad fan, fick jag sms. Nej. Spö ner. Jag ska trycka. Så, det var han dansar så. Pernilla hör av sig vid 5 om hon kan ta. Ja, det sitter jag och filmar. Vill man fortfarande? Jo, jag ser att det är rött där. Filmar mig. Okej, nu filmar mig. Jag har sett mongo i år.